2265, lös ekvationen A och B där då. Så vi börjar med A. Skulle kunna tänka att jag tar roten ur x som är t. Så att t upphöjt till 2 blir det x. Ska prova om det funkar. Så har jag A här nu då. A dividerar med t upphöjt till 2. Addera med A, t är lika med 650. Om jag multiplicerar allt den här med t upphöjt till 2 så får jag 1 addera med t addera med 650 t upphöjt till 2. Subtraherar jag det med t, subtraherar jag med 1 så har jag negativ t minus 1. Så har vi den här är 0, den där är 0. Så har vi 650 t upphöjt till 2 minus t minus 1. Är lika med 0. Så nu är det rätt läge egentligen att använda ABC-formel. Som säger så här. T är lika med vad är ABC-formeln nu då? Plus minus är det här. Eller negativ b dividerat med 2a. Plus minus roten ur. B upphöjt till 2 minus 4ac. Dividerat med 2a. Så kan vi negativ b är negativ 1. Dividerat med 2 multiplicerar med a är 650. Plus minus roten ur. B som är negativ 1 i kvadrat minus 4 multiplicerar med A som är 650 multiplicerar med C som är negativ 1. Och den här tar jag bort lite. Därför så ska det vara. Nu dividerat med 2 multiplicerar med 650. Så har vi 1300 plus minus. Det är också 1300. 1300. Ska vi kolla vad blir där uppe nu då? Så har vi roten ur. Har vi 1 plus 4 gånger 650. Så har vi 51 får vi där uppe. Roten ur över. Så fick jag 51 där. Så att vi har t som är 52. 13 delar. 1300 delar. Om vi tar kanske med 4 då. Kan vi dividera det kanske. 1300 med 52. 1300 dividerat med 52. Är det 25? Så 1 och 25 blir det. Den här blir det 1 av 25. Det är t1. t2. Har vi negativ 50. Det där med 1300. Så har vi negativ 1300 dividerat med 50. Så har vi 26. Negativ 1 av 26. Så. Men vi skulle också räkna x ju. Så 2. Så t är roten ur. Vi skulle räkna t upphöjt till 2 är lika med x. Så om vi tittar här nu.
rutan ur x är lika med n av 25. Så har vi x är n av 25, 625. Det var x1. Ska vi titta på den andra nu då? Så har vi ruten ur x är lika med t. Negativ 100, negativ n av 26 delar. Men kom ihåg att det finns ingen ruten ur av en negativ. Så den här heter falsk rot. Så vi har bara x. Vi har bara x som är n av 625. Negativ här kommer ni att lära. Negativ i ruten ur kan ni kommer att lära i komplexa tal.